Joka ne ei juttu, mutta ne kelmusta on aika edellä. Kelmusta sitä. Joo, varre kokkaan taas. Varje daa. Varje daa ei taas, mutta... Tähän lukka ei. Slå in mot kameran. Hej och välkommen till julkalendern. Lucka 1. Det är revyns egna julkalender. Mm. Vi delar ut fribiljetter. Det finns att söka hos Jennifer. Det är alla som kommer om en sekund. För sent. Nej. Jag måste hitta.